Ja, nu är vi inne i den stora ateljén i Elds ateljébyggnad som då är Ragnar Östbergs verk. Och här har vi ju då en fantastisk rumslighet. Stort, högt, möjligt att jobba med väldigt stora skulpturer. Från början inga dragstag här heller, utan det var verkligen öppet ända upp i taknock här. Plats för att arbeta, grovt trägolv, kavaletter och en arbetsateljé. Men med detta fantastiska fönster ut mot Brunnsviken som gör att det här ateljén bara badar i ljus. Men från norr som det ska vara, så att det inte blir det hårda ljuset utan det mjuka, vackra ljuset. Nu är vi inne i det som är ett mottagningsrum, och det här är ju egentligen en lek med det romerska rundtemplet. Och här kan man nog tänka sig att det var Ragnar Östberg som la till det här till den här byggnaden och tyckte att det skulle vara en poäng att ha det. Här tog Karl Eld emot sina kunder, och det här blev också ett rum där han kanske kunde vila eller hans kunder kunde vila, men också ett rum där han då så småningom samlade på sig väldigt mycket av sina vänners konstverk och andra saker han hade samlat på sig under livet. Men det är, skulle jag vilja påstå, egentligen den här ateljéns kanske mest magiska rum. Vi har det här tegelgolvet, vi har putsade väggar trots att det här faktiskt är en träbyggnad också. Och vi har den här fantastiska kupolen, dessutom med då en lanternin som då skickar ner någon slags gudomligt ljus ner i det här rummet. Så det här finns någon slags mysticism i, som ju inte på samma sätt finns i resten av ateljén. Det här är då den mindre ateljén i Karl Elds ateljéhus. Och det här var ju också tänkt att vara en arbetsateljé förstås. Och i det här fallet så var det också det rum som egentligen stod i direkt förbindelse med utsidan. Det finns ett högt dörrpar som går rakt ut där. Och sen är det ju höga dörrar som sen går in i den stora ateljén som ligger jämte den här. Det här är också ett väldigt vackert rum egentligen med då överljus och en glasvägg mot öster. Men det här var också ett rum där man hade problem. Ragnar Östberg må ju ha varit en estet, men han kanske inte var tekniskt helt fullfjädrad. Det var helt enkelt så att den här ateljén höll på, eller taket på den här ateljén höll på att kalva in efter den första vintern med de stora snölasterna som låg på. Så man fick illa kvickt sätta in de här stöttorna för att det inte skulle då sluta riktigt illa. Och det gjorde väl möjligen det här rummet lite mindre flexibelt sen i fortsättningen. Men det må ju vara, ett vackert rum är det, och man kan ju verkligen känna ändå närvaron även här av Karl Eld och hans skaparkraft.